Om du har kollat på, på andra video om den här eh, uppgiften, den som heter ”Annat sätt att, att räkna”. Eh, jag har räknat den utan att titta på fasitet Där fick jag 11.46. Boken säger 12. Jag ska prova att räkna enligt boken. De har inte omvandlat eh, eh, Tiden i minuter, de är bara timmar. Kanske det är mycket, mycket enklare. Vi ska titta. Eh, kanske det, det är jag som hade fel. Men det är fortfarande, vi har 0 och vad blir det? 28,0. Och den andra tiden, tidpunkten är 3 och det blev 25, jag skulle ha så semikolon är decimaler, 25,6 grader. Och Den som vi skulle räkna här är x när det är 36,9 grader. Det är den som vi skulle räkna. Vi börjar med att sätta in x och i där. Så har vi x y som är 28,0 Eller lika med c multiplicerat med a upphöjt till 0. 0. Då vet vi att det här är 1, så har vi c. Det vill säga, är c är lika med 28,0. Klockan 21.00 då. E, ja, det nästa. Vi ska använda den här punkten, så vi har 25,6 eller lika med C som är 28,0 multiplicerar med A upphöjt till 3. Vi dividerar med 28,0. 28,0. Jag skulle få bort den också så att det blir enklare. Då har vi A upphöjt till 3 eller lika med 25,6 med 28. För att få bort upphöjt till 3 tar vi en tredjedel, upphöjt till en tredjedel, det här med, upphöjt till en tredjedel. Och Då har vi a upp är lika med 25,6 med 28 upphöjt till en tredjedel. Och Jag vill inte fortfarande, jag vill inte fortfarande eh, räkna ut den. Är en bok kanske jag har räknat upp den. Jag vill inte göra det. Så att vi har vår funktion nu, modell. Ser så, så här, A som är 28 En C. 28. multiplicerar med A som är 25,6 dividerat med 28. Upphöjt till vi har x fortfarande där uppe men vi har också en tredjedel, så x dividerat med 3. Nu ska vi räkna x när vi vet att det var 36,9. Så vi har 36,9. Mm, ni ser inte det. Ska det lite lägre här. 36,9 är lika med 28 multiplicerar med och upphöjt till x dividerat med 3, eller x tredjedelar. För att fria x så tar vi log. så har vi lg. Nej, vi kan dividera först med 28, förlåt, 28. Så har jag lg nu, den här är 1. 36,9 dividerat med 28, är lika med Lg, 25,6 med 28. upphöjt till x tredjedel. Men x tredjedel måste gå ut, nej äh, gå ner, inte gå ut, gå ner så har jag här då. då. x tredjedelar, lg, om du har kollat på min genom, andra genomgång så det är det bara 180 mellan dem. Minuter och timmar har jag 25,6 dividerat med 28. Så har jag Lg 36,9 dividerat med 28. Det är kanske det är för trångt. Multiplicerar med 3. Multiplicera menade jag. Multiplicera med 3. Så har jag den här blir 1 nu. Och sen kanske jag kan dividera direkt den här med Lg. 25,6 dividerat med 28. Och det här också. Lg 36,9 dividerat med 28. Så att min x, min x nu skriver jag här, är lika med Är lika med. Jag ska Okej. Okay. med. E, den här blir 1. Så har jag 3. Det vill säga med Lg. 36,9. Hoppas jag att det är det. det blir där med 28. Och hela den där blir Lg adividerat med Lg25,6 dividerat med 28. Använder man sin miniräknare så negativ 9,24 får man. Det motsvarar x är negativ -9, alltså 9 timmar och 14 minuter. Eh, om du har inte kollat så jag har läst också innan den här så fick jag också 9 timmar och 14 minuter. Och det motsvarar, om man tar bara, som är eran bok, tog man bara 9 timmar så X måste vara 12.00. Men jag är så noga så min är 11.00 och 46. Eh, ja, vilket som kanske funkar. Men jag är mer noggrannare då. Jag, jag, jag tycker inte om att... Särskilt om man, om, man, om, om man vill bli kriminalare kanske. Till exempel. Så är man så noga kanske. I minuterna också. Det får ni bestämma vad ni vill använda, klockan 12 eller, eller 11.46.